Så, jag ska bestämma triangelns area. Jag ska ta och titta på hur jag ska göra det. Och arean för en triangel, det är basen gånger höjden genom 2. Den här höjden känner jag till, men basen är okänd. Men den här längden kan jag räkna ut med hjälp av den här triangeln och tangens, så den där kallar vi för x. Och längden på den här sidan, den kan jag också räkna ut med hjälp av tangens. Jag kallar den för y. Så får jag det att tangens 42 grader är lika med motstående katet 12 genom närliggande katet x. Så x är lika med 12 delat med tangens 42 grader. Så 12 delat med tangens 42. Kontrollera att det står degrees där. Trycker enter så får jag att den här är ungefär då 13,3. Och den där längden, då blir det tangens 57 grader är lika med motstående katet y genom närliggande katet 12. Så jag multiplicerar här med 12 på båda sidor. Så y är lika med 12 tangens 57 grader. 12 tan 57. Sådär, och då får jag att y är ungefär 18,47, det säger jag som 18,5. Så hela den här längden då är 18,5 plus 13,3. Och då får jag den här hela längden till 31,8. Och area då är ju då basen, som då är 31,8 gånger höjden 12 genom 2. Så 31,8 gånger 12 delat med 2. Och då får jag det till 190,8. Och det här då, hur många värdesiffror har vi? Jo, vi har 2 stycken värdesiffror. Så det här blir då ungefär lika med 190. Jag har meter där, så det blir meter kvadrat där. Så svar arean är 190 kvadratmeter. Så där.